Ett annat exempel på att man kan automatisera vårdflödet eller en process är att lämna över bokningen till patienten som håller på att utarbeta nu. Vårdflödet börjar med att vi får in en remiss från vårdcentralen. Vi registrerar remissen i Swipecare och startar ett utredningsflöde. I och med detta skickas det per automatik ett brev till patienten, antingen vanlig post eller via Kivra. Patienten uppmanas att logga in i patientportalen och boka en tid. Det startas också en bevakning för den här uppgiften för att se om patienten utför den eller inte. Om de inte gör det så kan vi senare kontakta patienten. När patienten har bokat en tid så aktiveras en timer för att skicka ut en uppmaning om att fylla i ett patientformulär ett antal veckor innan besöket. Patienten loggar in och fyller i formuläret och kan komma och hämta upp sin utrustning. Utrustningen registreras in i systemet och patienten går hem och sover med utrustningen. På morgonen efter får patienten ett sms som uppmanar patienten att logga in i patientportalen och fylla i en sista fråga om hur man har sovit. De får också en påminnelse om att lämna tillbaka utrustningen. När patienten kommer tillbaka så registreras utrustningen in i systemet igen och det är dags att tolka utrustningen. Processen från det att man har registrerat in remissen och startat utredningsprocessen till det att man ska börja tolka utrustningen har i princip mer eller mindre gått helt automatiserad utan involvering av någon vårdpersonal.